Alexander var in det här tåget. Linje 27 V mot Stockholms östra. Jag ser Jack! Jag ser Jack! Jag ser Jack! Ta din cola! Ta din cola! Ta din cola! Alexander! Jag såg Alexander! Alexander! Hoppa på, hoppa på, hoppa på! Alexander var där. Alexander var där inte. Men nu får vi lugna oss. De är där Kevin, de är där. Sväng dörren, sväng. Har vi allt? Ja, vi har allt. Vi stänger. Jag ser Alexander. Jag ser Alexander Kevin, jag ser Alexander, jag ser Alexander. Tjena kompis! Det är länge sedan. Jag är 4 idag. Jag är 4 idag. Äntligen är vi tillbaka. Men varför kör ni inte till Näsbypark idag? Jag menar i hösten.